321B, första Slate 196. Jag vill vara med i filmen för att jag tyckte att det verkade som en spännande och annorlunda idé liksom. Och sen också att det är en ungdomsfilm tycker jag också är kul, för att det är kul att det kommer svenska ungdomsfilmer. Everybody needs good neighbor. Så här gör man. Så här. Från början hade jag tänkt göra en slags punkig dokumentärfilm nästan. En slags rockumentary som man hade, som gick på 80-talet på MTV. Men efter det att filmen blev mer och mer verklighet, manuset förädlades, och från att varit en ganska vild idé från början som skulle vara lite improviserad och halvdokumentär, så blev det en traditionell spelfilm och alltihopa, som jag är väldigt nöjd med. Filmen handlar om ett gäng ungdomar som sticker iväg på en festival för att ha kul bara. Det handlar om den stora fula rockstjärnan som bara är ett svin liksom. Och sen så kommer den här lilla orörda flickan som är liksom väldigt naiv och så, alltså är alltså väldigt orörd liksom, och som inte har varit med om, alltså han har ju verkligen varit med om allt. Han är ju som Iggy nästan liksom. Fast inte så gammal, men ändå liksom han är på väg in i det. Han är helt utbränd. Och så kommer hon och vilket man inte tror, men hon har förmågan att liksom att få honom mänsklig liksom. Ge hit. Vadå? Ge hit filmen. Vilken jävla skitflaska plottar du för? Kalle i filmen spelar så Jesper Salén. Gud vad du skräms. Nu ska jag hämta Lina. Jaha. Lina. Hej. Ska vi åka och packa? Vänta nu här. Vart ska ni någonstans? Och han är ju väldigt förtjust i Lina liksom. Och de har ju bara varit ihop en kort tid. Och det känns nog i filmen att båda två, speciellt Lina, är lite osäker på deras förhållande. Och det leder ju också såklart till en massa förvecklingar. Hej! Hej! Hur var det där? Vem var hon? De två andra buskillarna här som heter Ola och Lukas, de är ju egentligen bara där för att gänga oss upp och ha kul. Damn! Fan vad snygg hon. Va? Hur snygg är hon då? 9,5. Vadå? Du kan ju inte säga 9,5. Jo, det kan visst det. Du måste ju säga heltal. Du måste ju bestämma vad det är för skala. Skitsamma. Hon är långt över EU-standard i alla fall. Fixa henne då. Nej, jag tror inte att jag har hennes stil ändå. Jag har 1000 spänn på att du inte får sätta på henne. Vad fan, hon står och jobbar. Hur fan ska det gå till? Ja, men där ser du. Du bara snackar om dina brudar hela tiden. Jag har typ aldrig sett dig med en tjej. Lina är en tjej i filmen som aldrig varit på en festival förut. Men hon får lite, en liten draghjälp av sin bästa vän som heter Milla i filmen. Vad gör du? Jag känner att jag måste ringa till mamma. Vadå, så hon kan övertala dig att komma hem? Men du vet ju hur hon är. Hon kommer ju hämta dig på en gång. Så hon blir lite grann hennes stora syster och guidar henne lite grann förbi de värsta farorna på festivalen. Åh, det är han! Åh, han är så jävla sexig. Men det är ju han ju! Ja, men du vet han som jag berättade om, så tror jag att jag fotade honom. Var det han? Ja, det var han. Va? Fick du någon bild då? Nej. Han var jättekonstig. Han frågade om jag vill ha hans autograf. Nej. Man får nog kolla på den där jävla tönten. Max! Nu slutar vi dregla, kom nu. Milla är 20 år gammal. Hon är en sympatisk tjej.
Hon har ett väldigt skönt grabbgäng som hon leker med. Festivalprojektet började redan sommaren 99 med att jag fick ett väldigt kortfattat synopsis på en film som skulle utspela sig på en festival. Jag frågade mig runt lite grann om vilken festival som kunde vara bäst att åka och reka på lite grann. Och jag fick svaret att Arvika var den klart charmigaste festivalen. Så jag åkte upp med min fotograf Jens och vi röjde runt där en dag och testade också en tjej för huvudrollen. Och det resulterade i en liten demo som jag klippte ihop som var ungefär en minut lång. Som jag presenterade sen för mina producenter för att visa ungefär hur jag tänkte mig att en sån film skulle kunna fungera. Hej mamma! Vi har precis åkt. Nej, det är bara Milo och jag. Nej, jag glömde inte pengar. Du behöver inte vara orolig, jag ska klara mig, okej? Okay? Vad sa du? Mitt batteri håller på att ta slut. Jag har det inte bra, men jag ringer imorgon, jag lovar det. Kan vi inte hänga där? Det är mycket softare. För att hitta alla de här ungdomarna i filmen så får man göra en casting eller rollbesättning när man ser vad som passar bäst för den karaktären man har i sitt huvud liksom. Och vi testade ungefär 200 ungdomar som alla hade någon slags erfarenhet som hade varit teaterbakgrund eller något liknande. För just rockstjärnan Mark så var det väldigt viktigt tycker jag att det skulle kännas autentiskt och med någon som hade lite förankringar i musikbranschen som kunde kanske hur turerna går och sådär. Jag provade väldigt många människor för den rollen, allting från riktiga rockstjärnor till folk som hade som bara var skådespelare. Jag tror på kärlek. Du har långt kvar tjejen. Vad är kärlek? Om du visste det skulle du inte bara fråga. Nej, men jag tror att kärlek är bara en massa kemiska grejer som gör att man blir kåt och konstig. Det fanns så många som var duktiga, men ingen som hade dels musikvana eller branschvana bakom behind the scene om man säger så, och dels som kunde liksom vara en duktig skådespelare. Men precis i sista sekunden så ringde min castingansvariga Anna Karlsten och sa: nu hittade jag en igår, jag var på teater och såg en kille som var så jäkla bra alltså. Och det var så Martin som hon hade sett då. Och han kom och gjorde testspelade för rollen. Och när jag såg honom på testfilmingen tyckte jag att den här killen är skitbra. Vad vill du göra nu? Alltså, vad vill du göra nu? Martin är en väldigt duktig skådespelare liksom. Men han, tyvärr så är han helt taktondöv och han är inte duktig på att sjunga alls. Han är väldigt skör liksom. Han är så här stor stjärna som har varit större än vad han är det här året liksom. Förra året var det typ på stora scenen, nu har han förpassat till en mindre scen liksom. Och läs den här skiten, såna skithöga, lyssna. Det är ännu oklart om Mark kommer genomföra sin sommarturné. Inget nytt material, publik som sviker. Han har inte så bra tillsammans med sin manager och med det liv han lever, det är inte så jävla roligt liksom. Han är ganska liten inuti. Här har gått livat till, ser jag. Till taxi, som du ger dig iväg snabbt. Det är ingen som ser han för den han verkligen är och uppskattar han för det. Utan han är bara den här bilden av sig själv och är tvungen att spela den rollen hela tiden. Så när han träffar Ebba då, som bara ser rakt igenom och ser vem han är, så på något sätt så... Hon är mycket yngre än vad han är. Han ser sig själv igen genom henne och så för honom är det en väg tillbaka till sig själv. Men det gick ju jättebra ju. Följer du med mig? Snälla, följ med mig bara. Okej? Skala för stickningen.
Själva inspelningen var ganska olik från vad jag varit med tidigare. För att vi hade ganska... Alltså jobbade väldigt mycket. Just under själva Arvika-festivalen så jobbade vi liksom hela tiden. Man sov knappt någonting liksom. Festivalen utspelade sig bara under 2 dagar. Då hade vi 12 000 människor som man kan säga är statister i filmen. Och att lotsa alla skådespelarna genom den här folkhaven, hålla säkerheten uppe liksom, och ändå kunna få fram det man vill på de här scenerna och bara ha 2 dagar på sig, det kräver ett rigoröst förarbete. Det som är jättespeciellt med den här inspelningen är att den inspelas på riktigt på en festival. Och då är man väldigt beroende av vad som händer på festivalen och alla dessa människorna som är här, som är ofrivilliga statister och frivilliga statister, och vissa älskar att vara statister och andra hatar att vara statister. Det är lite jobbigt när det är massa folk runt omkring liksom, när man håller på med inspelning. För sig så tror jag många inte bryr sig liksom. Men vad gör du här? När sen festivaldagarna var slut, det var alltså bara 4 dagar som vi hade på oss att göra, att få in alla bilder där vi kunde se folkhaven och folk som var där för att lyssna på musik. Efter det fick vi återskapa hela festivalen på samma ställe där uppe i Arvika. Och den totala inspelningstiden är 27 dagar bara. Och det är ju nästan Guinness rekordbok på att få ihop en långfilm på 27 inspelningsdagar. Alltså jag svär, det var bajsmannen. Det var det. Ja men den här snubben i början när vi kom precis. Bajsmannen är en myt. Nej. Ja, men, det kanske är lärjungen eller något sånt där ju. Ja, har det är fan sant. Jag hörde att han har lärjungar. Att han har typ 3-4 stycken som ja du vet, men bajsmannen. Men gud vad äckligt om shit. Alla som är här på festivalen, de är så glada och ändå fulla. Alltså det, man får verkligen hopp för liksom för mänskligheten. Alltså alla ungdomar, det är ingen fight, det är bara så här glada, fulla och jävligt tillgivna och ger jävligt mycket, så det är skitbra. Varför vi valde Arvika-festivalen istället för Hultsfredsfestivalen är ganska enkelt. Det finns mycket av den här sommarkänslan som jag var ute efter, som med gröna ängar och Folkets park, samtidigt blandat med en ganska genuin rockscen som också är uppblandad med ganska mycket industriband och synt sånt här. Där får du alla de här roliga karaktärerna som går runt. Det blir som ett Halloween mitt på sommaren. Där det går runt folk med läder och gummikläder och paraply för att inte bli solbrända liksom, mitt i svenska sommaren. Den kontrasten blev att Arvika var perfekt. Daydream, so hard to be. Det var så jävla skönt att uppträda igår i den här på scenen. Det var sånt jävla drag och publiken älskade mig. Liksom. Det var coolt att vara rockstjärna för en dag. Liksom. Det var det jag var mest orolig för. Jag är ju skådis, liksom. Jag är ingen rockstjärna. Liksom. Men så att jag sjunger ena låten själv gör det liksom så att det blir mer så här trovärdigt för mig själv liksom.
kändes som det var, jag vet fan, alltså, jag började plötsligt tro på det liksom. Och sen slutade det med att jag gjorde som Iggy, att jag drog ner det. Jag började knäppa upp brallorna, du vet. Såhär. För att, alltså, jag och Carl-Johan, vi har kollat på Iggy lite så här. Och han visar ju, han drar ner brallorna och kör två låtar med ballen hängande så här. Så jag började knäppa upp brallorna så här. Så såg jag ögonen på tjejerna i publiken. Och det var, de bara lyste så här, du vet. Och då knäppte jag upp lite mer, så drog jag ner brallorna över häcken så här. Och så går jag fram till scenkanten och dansar runt där fram vid scenkanten. Och då bara flyger de upp, små tjejerna, och bara drar ner hela brallorna till knäna, du vet. Och då lommar jag av så här med häcken så här. Och så tänker jag så här, fan, jag kan inte banga, tänker jag. Inte nu, det är jävla pussy. Så jag vänder mig om så här och så står jag med ballen så här. Och så kör jag, så det var en riktig rockstar. Det är world class alltså. Den musiken vi vill ha fram är mer åt hardcore-hållet, om man blandar Marilyn Manson med Thåström och lite Iggy Pop sådär. Och vad vi gjorde var att vi pluggade in här, alla de här rörelseschemen och såg på alla dokumentärer och alla konsertfilmer vi kunde hitta med de här två. Tillsammans med Jörgen Cremonese och Charlie Storm, som sen producerade och skrev låtarna till Mark under 3 intensiva dagar. Så tycker jag vi hittar en väldigt, väldigt bra Mark, och musiken blev över all förväntan fantastiskt bra alltså. Jag är din kalla källa. Du kan dricka mig. Tjena, vad sitter du här för? Jag väntar på min kille. Ja, men då gör jag det i sällskap. Ja, jag vill hälsa i fred. Då är inte det här det bästa stället, va? Nej, det är klart. Men vad tycker du? Sådär. Sett några band, eller? Nej, men vi tänkte gå och lyssna på One of Dice en stund. Ja, men de har ju precis börjat lira. Va? Är det sant? Ja, vi ska dit. Häng på. Jag hade redan innan inspelningen sållat ut nästan hälften av de artister som jag ville ha med i filmen. Och jag är extremt nöjd med all musik. Det finns inte en dålig låt i hela filmen. Och musiken tar oftast scenen, tar fram scenens essens i form av texten. Jag har varit noga med att välja att låten berätta någonting om scenen, för det är inte så att den fungerar som bakgrundsmusik, utan ibland sväller den över och tar över lite grann utav scenen, så musiken och texten för scenen framåt. Det är väldigt roligt att se vad andra människor gör av ens låtar, framförallt i det här fallet blir det nästan texter, eftersom texterna på något sätt speglar det som händer i filmen. Och det är, sånt där är ju både väldigt smickrande att någon annan överhuvudtaget vill använda det. Och sen är det ju framförallt så blir det ju väldigt bra liksom. Är någon som rockar Petter? Så jag är inte Petter. Hörfärskänsla, kallra vi Oli. Det gäller att ha en mag som är tålig. Det var så här, gula gubben, han kom upp på scenen mellan två tagningar på scenen. Och så började han köra, han är så här kultfigur på Hultsfred och så här. Stod han där och körde. Och så kommer de bak i scenen och bara, ej Martin, vi filmar nu. Alltså springer ut och så puttar ner gula gubben, för han är så här kultfigur. Så jag springer in på scenen och så puttar jag bort gula gubben. Och du vet, han börjar skrika och hela publiken börjar skrika, vad fan gör du med gula gubben så här? Och så han bara, vad fan, man rör inte gula gubben ostraffat, så tar jag honom och slänger honom på scenen. Och så blir han skitsur. Och det var ju ändå, de sa ju att jag gör det. Så går jag bak och, men så känner jag en så här cursed, vet, man rör inte gula gubben så här. Så jag sprang efter honom, jag bara, ej fan, det var bara rollen så här. Han bara, okej, fan, det är lugnt, vi blir bästa polare. Sen festar vi igår kväll allting. Så det var kul. Thank you.
Jag tycker det var jättespännande och jättekul att göra en långfilm. Absolut. Alla som går och ser den här filmen kommer få ut någonting, för det finns så många olika... alla kommer att ha någon att identifiera sig med. Liksom. Man kommer känna igen sig om man är en festivalmänniska, och man kanske blir sugen på att åka festival om man inte är en festivalmänniska. Och sen så tror jag den är levande. Den kommer se annorlunda ut, vilket jag tycker är jättespännande. Bildmässigt kommer mer vara en rockvideo. Jag tror att det kommer bli en jävligt intressant rulle. Alltså. Ni kommer få se en film som är fylld av kärlek och musik. Det kommer bli en massa förvecklingar. Det kommer vara drömmar som går i kras och drömmar som går i uppfyllelse. Det kommer vara fartfyllda 92 minuter som aldrig tappar tempo någonstans. Jag hoppas att ni kommer tillgång då. There's a big day coming out.